Deliver us from evil, alltså. Var ska jag ens börja? Wow. Egentligen. Jag hade väl inte några större förväntningar på den här filmen. Jag hade inte kollat upp någonting om den innan, annat än att den är baserad på en bok av Ralph Sarchi, som han heter, en självutnämnd självutnämnd synsk demonolog, något sånt där, som skrivit en bok om sina upplevelser som polis när utredde hamnade i kontakt med det paranormala. Så jag försökte, alltså jag gjorde ingen grundlig research, jag skulle bara få en snabb översyn på Wikipedia, men hans bok hade ingen egen sida, så den var direkt kopplad till den här filmen. Och då är det då naturligtvis, den är baserad på en bok av en som påstår sig, ja, han är en kvalificerad skitsnackare, alltså då naturligtvis, han har fan heller att han har varit med och drivit ut demoner medan han var polis. Men jag menar, det räcker ju för att filmen ska kunna marknadsföras som based on a true story. Nu, för att vara rättvis, så stod det inte i någonstans på affischer eller något sånt där, eller som tagline eller något, att den var baserad på en sann historia, utan det är based on actual accounts, alltså baserat på riktiga vittnesmål. Det innebär ju inte att det är sant på något sätt, utan det innebär att vittnesmålen har skett. Någon har vittnat om det här. Sen att vittnesmålen med all säkerhet bullshit, det är ju en annan sak då. Men det skippar de sen när filmen väl börjar. För då kommer det upp istället då, inspired by true events. Så där sätter de en helt annan ton i filmen. Och det handlar då, Eric Bana spelar Ralph Sarchi då, polis New York. Den här filmen är så jävla New York. Sunkiga New York då naturligtvis. Eric Bana är den här, hey, oh, you, all New York, hey, hey, you like beating your wife, beater? Next time you beat your wife, you think of me. Ungefär. Inte riktigt så illa är det kanske inte, men det är inte långt ifrån, alltså. Och jag menar, alla poliser, alla hans poliskollegor går runt i liksom New York Yankees-tröjor, kepsar med sina polisbrickor hängande så här som John McClane. Ingen ser ut som en polis. Alla ser ut som, ja, som John McClane gjorde i Die Hard 3 ungefär. Sunkiga någonting. Någonting med sunkigt i alla fall. Så jag menar, det är väldigt få uniformerade poliser i den här filmen, kan vi ju säga i alla fall. Och Eric Bana då har något, Ralph Sarchi, Eric Bana, han har något han kallar sin radar då, vilket innebär att han anar saker och ting som kan leda till, jag vet inte, vi klargörs inte, coola saker, bra saker, saker som så här, han kan skipa rättvisa i på ett väldigt credit sätt, antar jag. Under en kväll då så blev massa så här. För övrigt, jag kommer spoila hela den här filmen. Den är för dum. För urbota dum för att inte pratas om i sin helhet. Så om ni gärna vill se den kan ni ju vänta med recensionen till dess. Hur som helst. Han och hans partner utreder en rad händelser i New York där folk liksom beter sig underligt, gräver överallt, gräver sönder fingrarna liksom, och
någon kvinna kastar sitt barn i en vallgrav på Bronx Zoo. Och någon snubbe går runt och målar på väggarna. Målar över så här budskap. Inristade så har de målat satanistiska budskap på väggarna, får man reda på sen då man... Jo, och det här leder honom då till en massa ledtrådar om att någonting djävulskt är på gång. Han börjar bli lite hemsökt och så där, hittar saker och ting överallt. De här han arresterar, det är tre personer då, eller två personer först, men tre personer, de är besatta av djävulen. Och de beter sig ju naturligtvis alltså som om de vore i... jag tror det är Scary Movie 2 de driver med Exorcisten. Ungefär så, den nivån av besatt av djävulens skådespelare ligger det på i den här filmen. Så till att börja med, filmen är ju inte läskig någonstans direkt. Den är mest skrattretande och till största del irriterande, för att alltså den eller de som skrivit den här filmen har knappt skrivit någonting alls. De har bara plockat från sin hög av klichéer liksom, från polisfilmer och skräckfilmer med exorcism tema eller besatt av djävulen tema och sytt ihop någonting lite halvdant då, som verkligen inte håller i sömmarna. Jag menar, ingen säger några riktiga repliker egentligen, de pratar bara i one-liners. Hans partner där har en liten roll egentligen, som kom, alltså det uslaste comic relief jag sett. Vem fan sätter comic relief i en skräckfilm? Alltså, men det är det jag menar, den är alltså, den här filmen påminner mig lite om End of Days, Arnold Schwarzenegger-filmen där han ska stoppa djävulen med en arsenal av granatgevär i princip. Det är sjukt löjligt alltså, och dumt. Men End of Days kanske har sin charm på sina ställen. Och det har inte den här filmen. Den är så dum och så tråkig och så skrattretande på sina ställen. Vilket, ja, skrattretande kan väl duga ibland, men det är inte roligt att se den egentligen. jo, så var det fortsatt. Jo, han träffar på en präst som då utreder de här han har, som har en av de här besatta människorna i sin, vad heter det, parish, ja, sin flock då, sin församling heter det ju. Och efter ett tag då, långt tag, börjar de samarbeta lite och leta efter den tredje besatta där, som verkar vara bossen över de besatta. Då, de här två besatta personerna som har varit i samma soldatförband i Irakkriget, och det är där filmen inleds, typ med att de går ner i ett hål i marken i princip, och sen bara slår de på sina hjälmkameror där och allt börjar brusa och man hör massa skrik och naturligtvis, ja, de blir besatta då, och de jagar den sista under största delen av filmen, medan Eric Bana och den här prästen diskuterar varenda existentiell, varför tror du inte på Gud, du måste hitta din tro på Gud igen dialog som alla har hört förut i alla filmer där religion finns närvarande som tema liksom, särskilt så polisfilmer och skräckfilmer, och verkligen tror jag i varenda film där exorcismen är. Det är en skitfilm kort sagt, en usel, verkligt
usel film alltså. Men, och då kommer det intressanta här, att den uppar sig lite mot slutet. Den sista halvtimmen tror jag filmen är lite strax över 2 timmar. Den inte borde varit, den borde varit runt 90 minuters sträcket. Och jag... fram till den sista halvfilmen är det allt det här klyschiga liksom. Det är polisklyschorna, skräckfilmsklyschorna, det är jump scares, alltså den här dumma sortens jump scare som finns med av ingen anledning alls. Du vet, de filmar när de går i en korridor med blinkande ljus, alltså det blinkar ljus hela tiden, var de än befinner sig i den här filmen så är det blinkande lampor. Och helt plötsligt dyker upp en katt eller en hund i något hörn som skriker eller skäller. Och så då naturligtvis ska man ju bli. Och då dyker någon upp från ingenstans. Så då. Men jag menar, det är av ingen anledning alls. Och det är inte stämningsfullt eller läskigt. Det är bara det här störande, irriterande jumpscare-klyschen som de använder i skräckfilmer när de är för lata eller för dumma för att veta hur man bygger upp någon läskig stämning. Jo, men som sagt, glider iväg lite. Jag kommer på efterhand liksom vad som är fel. Det är mycket fel med den här filmen. Så jag har ingen särskild ordning jag kan berätta det. Men hur som helst. Där i mot slutet av filmen, den sista halvtimmen, när de väl får börjar ta fast den här ledaren av de besatta då, så kommer allt det som, om ni sett trailern då, så kommer allt det som ni sett i trailern när de har honom i en stol i ett förhörsrum och de ska utföra den här exorcismen tillsammans, och prästen och polisen. Och det är då alltså, och grejen är den att de har lite som jag antar hade varit tänkt som ett återkommande tema i filmen, som kanske är med i boken också. Jag vet inte om någon har läst den och vill kommentera om det, får ni gärna göra. Är ju att The Doors är med, alltså bandet The Doors som spelar The Doors-låtar hela tiden, vilket de förklarar med att demonerna världens simplaste, mest efterblivna förklaring någonsin till att de var med, det är att demonerna vill komma in genom dörrar eller portar då till den här världen, och därför av någon anledning så spelas The Doors, alltså den här polisen, han hör det i sin radar då. Han synskutan och vet om det typ då. Och han hör The Doors låtar i sin radar hela tiden. Och en av de här besatta försöker fucka med honom lite genom att skicka telepatiska meddelanden till honom och spela The Doors låtar för honom. Vilket i sig är en lite rolig idé tycker jag. För när de först jagar honom i hans lägenhetshus där, så börjar de spela när han är nära då den här besatta, så börjar de spela People Are Strange, och Eric Banas karaktär hör ju det här, men hans partner hör det inte, och hon frågar hör du det där? Nej. Och då är det din radar eller? Ja, och så går de i den här mörka korridoren med blinkande ljus och försöker spana efter den här besatta, medan det här grymma pianosolot i People Are Strange spelas. Och den scenen, alltså jag hade inte ändrat någonting med den scenen. Den är så bra. Den är så underhållande, och det är liksom där man får något slags hum om att den här filmen kanske inte tar sig själv på så stort allvar. Och likaså återkommer det här i slutet då. Att de utför den här exorcismen. Det är samma rutin som i alla exorcistfilmer ni sett. Alltså den besatta sitter och skriker och är blodig och spottar och fräser och så vidare. Medans prästen skriker antingen på engelska eller på spanska eller på latin. Det är lite om vartannat.
Och Eric Bana som mest bredvid och ser lite orolig ut. Och så kommer de till olika stadier i exorcismen. Och helt plötsligt när de kommer, tror jag, till det sista stadiet där. När alltså djävulen ska drivas ut och de ska mentalt och fysiskt och slåss mot demonen. Alla tre. Och så reser sig han den besatte upp. Och rutorna, fönsterrutorna i förhörsrummet bara exploderar. Och de dundrar på med break on through to the other side med the doors. Och jag menar, det är fullständigt genialiskt egentligen. Jag menar, det är det som gör mig så förvirrad med den här filmen, för det är bra. Det fungerar, det är perfekt. Det är liksom här filmen inte ger någon slags antydan om att den, vi tar inte det här på så stort allvar. För kom igen, vi har gjort en polisdeckare om exorcism. Exorcism, vilket är ett tema i skräckfilmer som inte har funkat särskilt bra, tror jag, sedan Exorcisten 1973. Och det är det som gör mig så förvirrad, för det är alltså, det är på långa vägar för sent vid det här laget att försöka redeema filmen på något sätt. På långa vägar, alltså, det finns inte en chans att den här filmen blir bättre av det här. Men på något konstigt sätt så blir det underhållande. Det är liksom, det är den här scenen man går ifrån biografen och minns. Och det är lite lurigt, för då minns man kanske filmen som bättre än vad den egentligen var. Men det var egentligen bara den här scenen. Just den här scenen när han reser sig, rutorna exploderar och de verkligen dunkar på break on through to the other side. Jag älskade den scenen. Den var jättebra. Och jag bara önskar att resten av filmen hade varit så pass självmedveten och uppfinningsrik. Och ja, kunnat haft så pass roligt med temat egentligen i filmen. För det har den inte. De kör alla klyschor och de kör dem inte på något, inte på något bra sätt som många filmer kan göra. Alltså använda klyschor vi alla känner igen och sen använda dem bra, alltså på ett fungerande sätt och på ett naturligt sätt. Och de använder inte heller klyschorna ironiskt eller självmedvetet på något sätt under någon gång, någon del av filmen. Jag menar, det är det vanliga, som sagt, jump scares. Polisen som jobbar för mycket och inte har tid för sin familj. Och han har lite av ett mörkt förflutet. Och ja, som sagt, det här religion, existentialismen. Han måste åter ta sin, och komma tillbaka till sin tro och så vidare. Det är bara just här, i den scenen i korridoren då, när de jagar honom och de spelar People Are Strange. Och just där i slutet när de, när Break On Through to the Other Side dundrar medan de utför en exorcism. Det är där. De två. Det är bra scener. Jag önskar att antingen att resten av filmen, att filmen hade varit typ 90 minuter istället för över 2 timmar. Och att resten av filmen hade varit, haft den självdistansen och den uppfinningsrikedomen. För som den ser ut nu så är det en, en sjukt lam polisfilm med ett påklistrat, med en påklistrad exorcisten-aura. Inte sevärd för 5 öre. Jag menar, nej. Nej. Den, jag rekommenderar verkligen inte att man ser den här. Alltså, om man känner att man orkar så ska man se den bara för att få se de här 2 scenerna i sin kontext. För
Jag vet inte, det kan vara så att jag var så svältfödd på bra scener att jag greppar efter halmstrån här. Men alltså nej, jag tycker att just de två korta scenerna, de korta men underbara helt enkelt. Men det förändrar som sagt inte det faktum att det här är en skitfilm, en usel film är det. Inget, den har ingenting som ingen har, som vi inte har sett förut, och den gör det inte på ett bra sätt, på naturligt sätt eller på något, eller med någon originell twist. Alltså det är en, ja, det är en film baserad på en som påstår sig varit med om det här liksom. Och jag önskar så att, för den här, den är ju väldigt Hollywoodifierad den här filmen. Jag vet inte om boken är så, om boken är så här Hollywoodifierad, det vill säga att filmen har följt boken relativt bra, då är det ju bara, det är ju liksom bekräftelsen på att det här, han är full av skit, den här Ralph Sarchi. Om den inte är det, så skulle jag väldigt gärna vilja se han träda fram och säga nej, det här var en dålig filmatisering av min bok och mina upplevelser, för det var inte så här det hände. Jag önskar att ni kunde tagit mina paranormala upplevelser och möten med demoner på allvar. Det skulle vara jävligt kul om han trädde fram och gjorde det. Men troligtvis kommer han väl inte göra det. Nej, så går verkligen inte att se Deliver Us From Evil på bio. Om ni absolut måste se den, så rekommenderar jag att ni gör det för de här två scenerna som jag har pratat om. Och betala inte för att se den. Alltså, gör det om ni har Netflix eller den går på tv om några år eller något sånt där. För det är en skitfilm som sagt, det går inte att komma ifrån. Nej, så alltså, jag har länge sedan jag gjorde så här, men Deliver Us From Evil. Det var det. Nästa gång vi ses så kommer det vara How to Train Your Dragon. Och naturligtvis Transformers 4. Till dess, ha det bra. Och ha det bra.